Hej! David heter jag. Idag sitter vi på Sportfiskemässan på Elmia i Jönköping. Jag ska visa hur man binder en vulgatakläckare. Vi börjar med polychenil som vi kommer bränna ena ändan på. För att få en lite taperad spets. Sen fäster vi den försiktigt i stället så här. Och nyper åt. Kör vi några varv med en brun bindtråd. I detta fallet en 8-0. Klipper av fluffet. Så har vi en bit av flufffjädrarna från rapphörna. Som vi tar och fäster in här bak. Två lösa varv. Och så drar vi åt lite extra sådär. Sen tar vi en whip finish och avslutar. För att sen få det här att sitta ordentligt börjar vi med att klippa bort stumpen som blir över. Och så tar vi en liten klick superlim på. Så finns det en fjäderstam här i mitten som jag brukar gilla att klippa bort. För att få bort lite överflödigt material. Så det rör sig bättre i vattnet. Sådär. Då var bakkroppen färdig. Då tar vi en Arex Superdry i storlek 10. Så börjar vi återigen med att fästa in bindtråden. En bit bak. Så tar vi sedan våran bakkropp. Så måttar vi ut lite. Beroende på hur stora vulgatorna är i ditt vatten. Brukar det vara något sånt här ungefär. Fäster vi över kroken. Och klipper bort resten. Sedan ska vi ha lite foam. Vi har såna här färdigskurna foamcylindrar. Går precis lika bra att ta vanlig foam och bara klippa ut små remser. Fäster vi den. Det är lite öppna varv. Ska vi bara sitta nämligen. Och så går vi fram med vindtråden. Så har vi lite CDC-dubbing. Så dubbar vi den bakåt. Så. Sen så ska vi spinna lite CDC in i detta. Då har jag förberett en klämma med två lite mindre CDC-fjädrar. Så snurrar vi tråden mot sol så vi får en platt. Så delar vi den på mitten och sånt där. Kör in CDC i öglan. Och så snurrar vi på.
Då tar vi vår dubbingborste och bara borstar ut de fibrerna som har fastnat. Nu kommer lite trixiga momentet. Nu ska vi linda den här CDC:n runt foamen. Precis som ett fallskärmshackel egentligen. Sen när vi har en liten bit kvar, stryker vi det bakåt, så går vi över krokskaftet fram till krokögat. Sen tar vi ett nytt rapphönshackel och rensar bort böset i botten. Och så klipper vi bort detta så vi får ett fint V så här. Som vi sen bara lägger rakt på kroken, rätt upp och ner. Och fäster in med två lösa varv som vi sen drar åt. Så får man då spretande skott åt båda håll på kroken så här. Strumpen som blir klipper vi av. Så borstar vi ner lite grann. Viker över CDC:n. Viker över foamen. Och inte sträcka den för mycket, för man vill ha lite flytkraft ifrån foamen kvar. Och så ett löst varv, två lösa varv, dra åt. Så avslutar vi med en whip finish. Vi klipper av och sparar ett litet huvud. Där har ni den. En kanonvulgata kläckare.